Hej, jag är på Tekniska museet och jag sitter i bion och ja, tittar på film. Ja, det är vi som är i Stockholms klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar. Ja, det är här du sitter. Du sitter på filmen, ja. Men, Ben, du får komma med. Jag har grejer att visa. Oj, då kör vi. Nils, ska vi prata peruker? Nej, det här är Babsans peruk. Den här finns här för att vi har utställningen 100 innovationer, smink. Det är en bra uppfinning, en bra innovation tycker unga människor. Så att här har vi samlat ihop sminksaker som vi har i våra magasin. Men vad jag är mest fascinerad av när det gäller smink, det är bly. Tänk att man gjorde så, att man tog bly, stoppade i burkar, ibland krukor, ibland glasburkar, och man gjorde liksom blyvitt på samma sätt. Alltså, man la det i gödselhögar. Och den värmen, fukten, koldioxiden som utvecklade sig omkring blyet gjorde att det blev blyoxid på det. Så att man öppnar de här sen, skrapar av blyt och det använder man och rör ut med linolja eller drar man det i ansiktet. Och då får man som en porslinsy, så damerna hade i mitten på 1800-talet alltså blysmink och såg ut som porslinsdockor. Och det fantastiska då som är kul att påpeka, det är att då hade man gasljus, du vet, i taket också. Slocknar gasen, strömmar den ut i lokalen, och det får man ju liksom, det är ju farligt på lång sikt, men det första som händer, det är att det reagerar med blyoxiden i ansiktet och det ändrar färg från vitt till grått. Så under en fin middag i Stockholms finaste salong så kunde damerna vid bordet grådna. Inom loppet av några sekunder så fick du grå gäster istället. Det är inte roligt, men sånt kunde hända. Det låter inte sunt alls. Nej, sen är det livsfarligt, blyförgiftning och sånt där. Men det är väldigt bra färg.